skylten som måste vändas. Idag fortsatte Miljöpartiet sin kongress i dämpad stämning efter sprängningen igår. Ta ett påskägg och värm huset. Ja, det kan bli så i framtiden, för nu görs storförsök att få fram gas ur hönsgödsel. Svensk seger i herrdubbel vid bordtennis-VM. Men annars var det Kina för hela slanten. Detta är en del av innehållet i kvällens Aktuellt. Men vi ska börja i Sudan, där den nya ledaren Svaribad tillsatte en regering idag med 12 ledamöter. Samtidigt så rapporteras det att det är i stort sett lugnt i huvudstaden Khartoum efter den kupp som igår gjorde slut på 16 års styre under Jafar Nomeidi. Flera yrkesgrupper, bland annat läkare och advokater, återgick också i arbete efter 5 dagars strejk. Kuppen kom efter en vecka av strejker och upplopp i protest mot höjda brödpriser. Kuppen var i stort sett oblodig och troligen samordnad med den politiska oppositionen mot Nomeidi, vars kryckiga politik fört Sudan till katastrofens rand. Kuppledaren, överbefälhavaren för armén, var en av Nomeidis närmaste medarbetare, och idag tillsatte han en ny regering med 9 officerare och 3 civila och lovade återföra landet till civilt styre senare och försöka lösa landets överhängande problem innan dess. Sudan är i en akut ekonomisk kris och kan inte betala sina utlandsskulder. Det pågår ett inbördeskrig i södern som man nu ska försöka lösa med förhandlingar. Och Sudan har fått ta emot över 1 miljon flyktingar från grannländerna. Men det allra största problemet är att Sudan själv står inför en egen torkkatastrof. Mer än 7 miljoner människor anses hotade av svält om inget görs snabbt. Kuppen mot Nomeidi kom när han var i Egypten på väg hem från USA, där han sökte bistånd och hjälp. Han är fortfarande kvar i Egypten. För en liten stund sedan fick vi telefonkontakt med Sveriges ambassadör i Kairo, som också är akkrediterad i Sudan. Ambassadören Olof Ternström säger att förmodligen alla svenskar i Sudan, det rör sig om ett 30-tal personer, befinner sig väl eftersom statskuppen haft en oblodig karaktär. Ambassadör Ternström berättar också att Egypten idag erkänt den nya regimen i Sudan och att den egyptiske presidenten Mubarak ska ha haft telefonkontakt med den nya sudanesiska ledaren Svarebahad. Sovjetunionens nya ledare Mikhail Gorbachev har enligt nyhetsbyrån TASS beslutat om ett uppskov med utplaceringen av nya medeldistansrobotar i Europa. TASS citerar en odaterad intervju i partiorganet Pravda. Där säger Gorbachev att uppskovet ska gälla till november och visa Sovjets goda vilja under förberedelserna för ett toppmöte mellan den sovjetiska ledaren och USAs president Reagan. Miljöpartiet fortsatte idag sin kongress i Växjö i en något dämpad stämning, kan man förstå. Detta efter beskedet igår att ett 10-tal kongressombud beslutat att lämna Miljöpartiet för att istället bilda ett nytt parti, det ekologiska partiet. Bakom avhoppen ligger oenighet om partiets ekologiska grundsyn. När Miljöpartiets kongress inleddes i Växjö förrgår fanns den här skylten framme på podiet. Men idag är den vänd bort från publiken. För det är ju tal om allt annat än att hålla ihop när 10-talet kongressombud hoppar av från partiet. Idag står deras stolar tomma i kongresssalen. Men fortfarande finns en och annan person kvar på kongressen som tänker gå ur partiet. Vera Sjölund är en av dem. Känner hon sig då inte mobbad? Det är både och. Det är många som har kramat om mig och tyckt att det har varit synd att... Och det tycker jag ju själv också naturligtvis, att det är hemskt synd att det blir så här. Men det är en ideologisk skiljelinje här. Utbrytarna är missnöjda med att de inte fått gehör för sina åsikter om ekologisk ekonomi i partiets ekonomiska handlingsprogram. Det är interndemokratin. Det är att vissa grupper kan inte få gehör för sina... Man lyssnar inte på oss, kan man säga. Men måste man inte ta majoritetsbeslut i ett... Ja, det är vi, men vi måste ju få säga vad vi tycker. Jag tycker det är bra att det finns olika grupper som har olika uppfattningar, men att man ska samarbeta och försöka hålla samtalet igång. Vad tror du det här betyder för partiet?
Jag tror inte att det betyder så mycket för att utbrytarna är inte så värst många. I förrgår när Miljöpartiets kongress började kommenterade språkröret Per Garton miljökämpen Björn Gillbergs avhopp från KDS så här. Att KDS är ett litet, traditionellt, ganska maktsuget och toppstyrt borgerligt blockparti. Nu ställer Per Garton och Miljöpartiets ledning som anklagas för mygel och toppstyrning. Jag kan inte säga att det skulle finnas några allvarliga demokratiska brister i vårt sätt att jobba. Men faktum är ju att vi är ett parti som inte har någon partiledare som gör upp med andra partiledare om att partiet ska överge sin egen partibeteckning som ju KDS-ledningen har gjort. Hör ni till dem som gillar att så här i påsk äta många ägg? I så fall så kanske ni utan att veta om det har bidragit till att värma Eslöv i vinter. För nu ska man i ett unikt samarbete mellan Eslövs kommun och en stor äggproducent försöka utvinna gas ur hönsgödsel. Nu till påsk värper hönsen guldägg. Annars är det både si och så med lönsamheten i äggproduktionen. Och inte är man särskilt populär heller. Ligger man som den här anläggningen på mer än 200 000 höns i ett tätbefolkat område blir protesterna ibland intensiva från både tätortsbor och stadsbor på tillfälligt besök med känsliga näsor. Här har man faktiskt under åren gjort en hel del försök för att lösa sina miljöproblem men så att säga inte kommit ända fram. Och det borde man väl ändå göra snart av egen kraft. Jo visst, det kan man väl säga, men jag är ju av den uppfattningen att det här är ett så stort allmänt problem så att man bör göra det ifrån myndigheters sida, hjälpa till att lösa det här. Men nu är kanske samhällshjälp på väg, både mot dålig lukt och dålig lönsamhet. Samhället heter Eslöv och hjälpen är ett unikt samarbete som Eslövs reningsverk inlett med en helt annan av Skånes stora äggfabrikanter. Här på reningsverket har man i ett par års tid redan förvandlat kommunalt avloppsvatten och avfall från en livsmedelsindustri till energirik metangas, så kallad biogas, och samtidigt förvandlat illaluktande avfall till ett nästan luktfritt, hygieniskt och värdefullt gödselslam. Nu vill man ha mera gas och börjar i vår med försök att göra biogas av hönsgödsel. Vilka är era närmaste planer? Det är att göra laboratorieförsök med hönsgödsel för att se om det går bra i laboratorieskala. Då ska vi gå upp till fullskala till sommaren för att få lite ökad gasproduktion då. Är det en lönsam affär det här? För oss har det varit det. Det har varit en lyckad satsning. Vi har hittills sålt gas för ungefär 2,5 miljoner kronor. Och så har vi fått en minskning på slamhanteringssidan också. Där kostnaderna har sjunkit med i stort sett lika mycket. Så vi räknar med att den här 10,5 miljoner satsningen ska vara betald på 3 år. Varför är du intresserad av ett utökat samarbete med kommunen? Idag får jag 1 000 ton rötat avfall ifrån kommunen. Och jag ser alltså det kommer fulla lastbilar hit och det går tomma tillbaka till kommunen. De kan vara lastade med min gödsel returfakt. Kommunen kan ta ut ungefär energimotsvarande 100 kubikmeter olja ur densamma och jag får en miljömässigt bättre gödsel. Och det är väl så här det ska se ut. I stans magar och reningsverk förvandlas mat och djurgödsel till energi och växtnäring. Det kanske inte glimmar precis, men kan vara guld värt ändå. Ett par påskmöten har lite olika karaktär. Omkring 400 000 människor hade samlats på Petersplatsen i Rom för att höra påvens påskbudskap idag. I sitt budskap så fördömde påven kränkningar av mänskliga rättigheter och alla de krig och ideologier som plågar världen ännu 40 år efter andra världskrigets slut. Sydafrikas president Pete Botha talade idag på berget Moria 320 kilometer norr om Johannesburg. Han talade inför anhängare till den svarta kristna Sionkyrkan som är det största kristna samfundet bland Sydafrikas svarta befolkning med 2 miljoner medlemmar. Botha varnade för extremism bland de svarta och Sionkyrkans överhuvud bad Gud välsigna presidenten i hans svåra uppgift att styra landet. Tillbaka till Sverige där Mikael Appelgren och Ulf Tickan Karlsson idag blev världsmästare i dubbel i bordtennis då VM avslutades i Göteborg.
I finalen så slog svenskarna Milan Orlovski och Jindrich Panski från Tjeckoslovakien med 21-15, 22-20. Det här är en av matchens bästa bollar. Där står tjeckerna ut och vi hoppar fram till matchbollen. Sverige vann alltså herrdubben, men i övrigt så gjorde Kina rent hus. Alla de övriga finalerna vanns av kineser, i de allra flesta fallen dessutom över andra kineser. Det var bara i mixed dubbel, och i herrdubbel alltså, där Tjeckoslovakien fanns med som icke-kineser i finalerna. Och så Sverige då. Mats Wilander förlorade finalen i Monte Carlos Grand Prix-turnering i tennis. Tjecken Ivan Lendl vann med setsiffrorna 6-1, 6-3, 4-6, 6-4. Tidigare på dagen så hade Lendl vunnit den avbrutna semifinalmatchen mot Henrik Sundström. Vintern slog till idag igen mot stora delar av landet där man redan hunnit vänja sig vid vår. I Göteborg så var det många som undrade om det verkligen var påskdag och kanske inte istället juldag i morse. Snön vräkte ner på morgonen och förmiddagen och bäddade den redan vårgröna marken i ett tjockt vitt täcke. Snön medförde förstås stora problem för trafiken, men från Västsverige rapporteras inga allvarligare olyckor. Däremot så inträffade två dödsolyckor i Östergötland som följde av glashala vägar. På E66, en mil söder om Söderköping, dödades en kvinna då den bil hon färdades i körde av vägen och voltade flera gånger. Ytterligare tre personer skadades. Två personer dödades i en olycka på E4 utanför Ödeshög. Tre bilar var inblandade i den olyckan som inträffade när en bil fick sladd och kom över i mötande körfält. Detta om dagens väder. För morgondagen ger SMHI den här prognosen. I södra Götaland blir det mulet och tidvis regn, 3-6 grader. Norra Götaland och Svealand får mulet och tidvis lätt snöfall, lokalt underkylt regn, nära 0 grader. Södra Norrland får mest mulet och här var något snö, 0-2 minusgrader. I norra Norrland blir det i allmänhet klart till halvklart, natten och morgonen blir kalla, men på eftermiddagen så blir det 0-5 minusgrader. I övermorgon får Götaland snöblandat regn och 1-4 plusgrader. I Svealand blir det växlande molnighet och nära 0, medan Norrland får klart till halvklart och 0-5 grader. Jag har gläds åt den väderprognosen, den som kan, inte blir det bättre av att det imorgon inte heller är något aktuellt, vi är lediga. Men sök tröst i att Rapport i TV2 kan berätta det viktigaste som har hänt och att vi är tillbaka på tisdag och att solen trots rost i strupen vinner för varje dag. Godafton. Mm.